De fyra männen bakom fildelarsajten Pirate Bay döms till 1 års fängelse och 30 miljoner kronor i skadestånd för medhjälp till brott mot upphovsrättslagen. Jag är mäkta upprörd. Jag tycker att det är en juridisk skandal av första rangen att ett företag som tillhandahåller en internetuppkoppling ska kunna dömas till 1 år i fängelse och 30 miljoner i skadestånd. Den som stoppar in en kontakt i en vägg ska sitta i fängelse. Så kan inte juridiken vara. Det här kommer aldrig att stå så. Vad kommer hända nu? Det kommer naturligtvis att bli ett överklagande från alla håll och kanter bland de åtalade. Det är ju självklart. Och sista ordet är inte sagt. Första ordet är sagt. Åklagaren leder med 1-0 efter första perioden. Men om vi så ska gå till sudden death kommer vi vinna. Det är ju ett gigantiskt högt belopp, 30 miljoner kronor. Så att, jag har inte hunnit läsa igenom domen ännu och analysera den, men jag är förvånad över den här utgången. Vad är det som gör dig förvånad? Jag hade ju räknat med ett ogillande kort och gott. Varför blev skadeståndet så stort? Därför att det är ett omfattande intrång. Om man olovligen utnyttjar ett verk så innebär upphovsrättslagen att man har rätt till ersättning för detta utnyttjande. Oavsett om man har lidit någon skada eller inte. Man ska alltså betala för att man har använt verket. Så det kan sägas vara en förklaring till att ersättningsbeloppen blir stora i immaterialrättsliga mål överhuvudtaget. Om syftet med det här var att höja valdeltagandet bland unga väljare, då har tingsrätten verkligen lyckats. För jag är säker på att det kommer bli rekordhögt deltagande av alla som är arga på domen. Du menar alltså att politiken har påverkat det här rättsfallet? Oh ja, det har varit en politisk rättegång från allra första början. För det är en politisk fråga. Det som det handlar om egentligen är ju inte om användaren King Kong har laddat ner så många filmer. Utan det handlar om vad är det för internet vi ska ha i framtiden? Vilken typ av principiell betydelse kan den här domen ha, tror du? Nu har vi prövat om en sån här fildelningstjänst som ser ut just på det här sättet innebär medhjälp till brott. Om detta får någon återverkan på folks beteende eller om det är så du menar, så har tingsrätten inte uttalat sig om det i domen eller gjort några sådana hänsynstaganden. Och jag har inga särskilda fackkunskaper för att uttala mig i den frågan.